I dag har vi Íverksetarahúsið held sin första Innovationcamp av 6 nu i höst. Vi är i stöd i Spaniastove och i Klaksvik. Och här ser Innovationcampen är helt nere i samband med en skola FM-kapping som Íverksetarahúsið och 8 folkhögskolor arbetar samman om. Och det hela allt ända vi en större final i den 14 februari kommande år. Här i en balker kommer att vinna, en balker ut i skolan kommer att vinna, och här så tandskolan blir årsens Íverksetarahúsið. Här är en runt på att få Íverksetan ordentligt in i folkhögskolan och att få det som en part av fralärarna. Avsannande är att vi tar bruk för fler Íverksetan i färgen, och vi tar bruk för att skapa en Íverksetarahúsið. Och för att nå att så må vi ner i folkhögskolan och göra det avvarskande galtande här. Välkommen till Íverksetarahúsið i Spanien till Innovationcamp. Hovedmålet her det er at kickstarta denne her skola FM-kapping som vi tar. Hvis det hadde hett meg repa, så kunne vi glede deg til finalen. Så de må ut og holde til. De må virkelig gå ut og holde. Og det blir litt långt videre. Hvis du øyner sånn, hallo, hvordan er det da? Så sier og fram her til hans vera, faktisk så hvertfall viktig til å gå og komme og gjøre for når. De kunne ikke fære om heste og tære tutsi etter opp og velmen hvis de skal give hjørne først øyne. Så kommer man ut til fyrtakene og vekker dem. Så kommer man inn fyrtakene og sier at du er oppskått, så vi får arbeide sammen og så snackar de om det som är dåligt, det som är hela sälj och så där. Han har fått det är fyra gånger att det är i Nairobi, så är det i Bangladesh. Man vet att det är och man byter alla förstår uppgångar som till den nya uppgångar så är det inte på passet till liv. Lägg ju allt hosgående, alla läbbarna in av hans här literna som det jag vittnar på någon. Please. För nästa gånger var det något att jag skulle påstå fram. Och äntligen uppskott här var så vattentabletter. Visst vad som också säger det är det gackligt. Ja. Det som är så speciellt vid åkra vattnet till att det är fullständigt 100% naturligt. Det är att vi reser där till regnvatten mot Irland och Danmark så är det brunvatten till rannekolkor. Olja ur dömes äpplon, gräs och nu får jag presentera Sjörakön, Leanna. Tack för det. För nu den troplägga som är vid ölen extra färger så där. Då går jag lägga olja och lägga ström och så. Och ta oljepress för upp så har vi en attnektorer färgen. Och kan sälja färger. Alltså för en attlägga och det tar på att tjäna tilltag. Gängturer, vissa landet runt. Som det är att det är folk som bygger ganska New York eller London som har strand arbetsdag och det är ganska fyrstandigare färgen. Här som vi dachte att jag fälla som är stress-free for vitamins. Hur känner du till att tjäna pengar? Jag tycker det är att allt vilja och jag pengar. Det är allt vilja komma
att kunna köpa till kontant och ha friheten till att göra det som du vill och att pengar inte endast ska vara en föring. Och det är nog en viktig process att vara vegetarian, att man lär till maten. Han bakar som vann häsefett. En bakar som att är framlägga en pura ståndage av öre som målvis lätt sig göra. Men han bakar vinner på grund av sin dyrve till att torra touchatan tackan och torra föra fram här uppe. Han tar fast ögonen. Självt om det inte präglat att det sig göra till tablettböcker. Ja, de var det väl. Det var faktiskt väldigt stortligt. Helst att släppa kaffe som det innan. Och det är så att vinna kaffeorna. Och jag lärde faktiskt Jannik av friläsningen och av hinnon som var runt om. Och det var faktiskt väldigt vanligt där. Men de har varit troliga väl. Jag har alltid verkligen stått där för att möta kan. Jag kommer vid närmängen och att jag kommer komma ut och pröva sitt hopplå och röna sin evner, kreativa evner. Han har ju verset han är horens det här va. Han vill göra det kännligare att det kommer här och det är väl näkast det kommer bruka framtiden, ja. But nu är nämgande för nästa och vi stannar efter i en tomare Spanien står vi här och färra nu så smått 4 gånger till dagen i morgon. Tar vi för att ta kommer runt 19:30.